Visste du att med rätt hantering av dina smörjmedel minskar risken för driftstopp? Mycket handlar om ordning och reda. Om du är noggrann med rengöring, rätt förvaring och täta kontroller har du jättemycket att vinna. Genom att tänka efter före minskar du risken för både föroreningar och driftstörningar, samtidigt som du ökar livslängden på dina smörjmedel, maskiner och motorer. Ta hjälp av vår checklista. Den hjälper dig att säkra smörjunderhållet.